calls me the moon. Brooklyn walking across my mind. Be it sweet, say my divine. You're something special to me. She calls me the moon. She's extraordinary queen. She sees God even in me. You're something special to me. And when darkness claims the room, I remember when you sang me the blues. And she's shining in a melancholy blue. She calls me the moon. Je fågel skit på mig. Hon skiter på mig hela tiden. Så vi åt frukost. Vi åt kausai. Och sen så skulle vi åka vidare till tempel. Och så kom den fågel och bajsade på mig. Så nu ska vi till hotellet och duscha och byta om. Alltså jag fattar inte varför jag alltid blir skiten på. Hur många gånger har det hänt i år? Två gånger i år. Och typ så 6 gånger totalt. Vi duschade, vi tvättade. Nu är vi på väg till templet igen. Det är lite stopp på vägen, men nu är vi rena i alla fall. Och förhoppningsvis inga fåglar.
du se fisket? Fokusen är upp. Grattis! Bläckfisken som jag fiskade upp precis. De gjorde sashimi på den. Den ska smaka. Nyt med dig. Ja. Det ska smaka. Smaka bara. Hello. Så, nu har vi fiskat klart. Nu är det hemma och sova. Jag fick en. Efter 4,5 timmar fick jag i alla fall en bläckfisk. Det var... Jag är nöjd. Jag har kommit för att kolla på fåglar. Det finns massa fiskmåsar här, men jag har fan med mig paraply nu. Jag tänker inte bli skiten på en gång till. Hej, vart är vi? Ayutthaya. Vad är det? Det är en gammal huvudstad i Thailand. Det här byggdes för nästan 700 år sedan. Nu är vi här på punkt 15, vart man har tagit. Vi ska till alla inringade tempel. Det är väl fast det där. Tippa inte på mig sådär!